Okay, nästa. Kostnaden för en konsult består av en grundavgift och en timkostnad. Ett arbete som tar 2 timmar kostar 2100 kronor. För 5 timmar blir kostnaden 4050. Som ni ser där, ni har två punkter egentligen. 2 timmar kostar 2100 och 5 timmar kostar 4050. Och det är den som vi skulle använda, de punkterna. Okej, i A är kostnaden proportionell mot tiden. Ska vi kolla om det är det. Så vi behöver k-värde är lika med. Man kan se egentligen här. Men vi gör så här. K är lika med 4050 minus 2100 dividerar med 5 minus 2. Så har jag 0, 5, 9. Och sen 1950 dividerar med 3. Så har vi 6. 5 då. 650 RK. Och då har vi. Vi kan använda den här punkten för att leta efter M. Så har vi 2100 är lika med 650 multiplicerar med 2. Och därmed M. Och då har vi, som ni kan se där ändå. Vad blir det? 1300. Och därmed M. Är lika med 2100. Så ser ni är att M är 0, 0, 8, 800. M är 800. Så det är inte proportionellt. Hur ser jag det också utan att lösa på det här sättet? Jag kan se här. Om 2 timmar motsvarar 2100. Så per timme motsvarar 1050. Så 5 timmar då skulle motsvara 1050 multiplicerar med 5. Så 1050 multiplicerar med 5. Det är ju 5250. Som är inte lika med 4050. Så det går inte. Det är ett sätt att se om det är proportionellt mot tiden eller inte. Bino då. Och då gör vi allt som det skulle vi göra. Bestäm timkostnaderna. Timkostnaderna har vi redan bestämt. Det är ju 650 kronor per timme. Se. Vilken är grundavgiften? Så vi har löst också. Här är den. 800. 800 kronor. Och sen D. Beräkna totala kostnaden för 4 timmars arbete. Så har vi kostnaden i 4 timmar är lika med 650 multiplicerat med 4 är därmed 800. Så 2600, 1 och 3, 1 och 3, är därmed 800. Det skulle vara 3400 kronor.